Raise the volume, man. Yeah. Några ord, Jocke, nu, hur känns? Jag ska sätta ut rummet på blocket nu. Att du inte gjorde det för något år sedan? Ja, jag skulle gjort det för något år sedan. Innan jag började lägga en massa pengar på dem. Jag skulle aldrig köpt några trummor, så hade jag sparat de pengarna. Så menar du att det gick åt helvete då? Ja, men jag tror det. Fast med lite finare uttryck så kan man säga att det gick åt helvete. Nej, kan jag dela bättre där inne när jag spelar. Mer rätt. Det lät bättre i huvudet. Ja, det var bara en baskejk. Ska jag hämta? Du har kaffe i den. Du har kaffe i min mugg. Är du magen? Det är precis vad jag gör. Kaffe. Heter det? Det är mycket trams alltså. Det är mycket trams. Jag gör mig laddad här. I'm Chuck Norris, and I approve this game. Vi kan inte ha sövlig. Bra, inte vi. Ja, det är två gig. Musik.
back and that face is getting to die. Let's fool ourselves on airplane now. Just a smile, your face gonna cause me to feel just begun.